Världen är stad. Hur stor är förändringen i procent då hastigheten ändras från 60 till 70 km i timmen? Vi börjar med den. Vi har två metoder som jag har sagt innan. Metod 1. Så har vi ökningen. Ökningen där är lika med, eller jag kallar den förändringen. Står där i förändringen. Förändringen är lika med skillnaden. Vidare med det gamla värdet. Så har vi skillnaden är ju från 70 och 60 genom 60. Så har vi 10 genom 60 eller en sjättedel och det är cirka 0,16,7. Då är det 16,7%. Jag vet inte om det är 17% som de har skrivit i facit. Så den här är förändringen. Och då om vi tittar på metod 2 nu då. Metod 2. Då har vi förändringsfaktor är lika med nya värde dividerat med det gamla värde. Så nya värde är ju 70. Gammalt värde är ju 60. Så har vi 7 sjättedelar eller ungefär 1,167. Så förändringen är lika med bara den som vi tar 0,167 eller 16,7%. Jag vet inte om det är 17% de har skrivit på. Annars det är 16,7. Ska vi titta på B. Då har vi förändringen. Vi gör exakt samma som vi har gjort där. Så vi tar skillnaden. Då har vi 80. Slutar med 70 genom 80. Så har vi 10 åttiondelar. Det är en åttondel. 0,125. Då förändringen i procent är 12,5%. Men metod 2 som vi har, så har vi förändringsfaktor är lika med nya värde är ju 70. Gammalt värde är ju 80. Så har vi 7 åttondelar eller 7 multiplicerar med 0,125. Då har vi 87,5. 0,875. Så förändringen är, du ska addera någonting så att det blir 100 så är det 0,125. Då är det också 12,5%. Vi ser om jag har räknat rätt. 7 multiplicerar med 0,125. Nej, inte 85. 125. Ja, då är 0,875.